ett nytt kreditsystem innebär att vi kan sätta hela folket i fullt arbete. Vi kan få slut på de ständiga neddragningarna och den enorma ungdomsarbetslösheten. Men det kräver ett helt nytt sätt att tänka efter alla år då de finansiella resurserna istället har dragits bort från industrin och produktionen och in i finansbubblorna. Med kreditsystem kan vi starta så många projekt att vi istället måste börja tänka på vad som måste komma först och vad som måste vänta. Klart är att vi inte så länge till kommer att kunna leva på att andra världsdelars folk arbetar nästan gratis åt oss när det börjar få det bättre i en ny rättvis ekonomisk världsordning. Vi måste snabbt själva börja arbeta produktivt i stor omfattning igen och producera minst lika mycket som vi konsumerar. Vi kommer att behöva minst fördubbla antalet aktiva industrin och annan produktion. Det betyder att Sverige behöver 1 miljon nya produktiva jobb. Dessutom kommer det att behövas minst 1 miljon till nya jobb i tjänstesektorerna för att se till att de nya producenterna får utbildning, sjukvård, barnpassning och annan service som är nödvändig för att det ska kunna fungera. Vi måste alltså genast börja tänka på hur de unga ska kunna ta de här jobben. De har inte den här yrkesutbildningen som krävs, och hur det ska lösas kommer vi tala om senare i det här programmet. En sak är då klar. I den här nya situationen kommer det vara brist på ungdomar, speciellt eftersom ungdomarna är mycket färre än de äldre. En av de högsta prioriteterna är att ge ungdomarna en infrastruktur där de inte slösar bort sin tid. Transporterna måste gå så snabbt som möjligt med magnettåg. Ungdomarna kommer inte hinna plocka kottar och träfliser för att elda med. De behöver den effektivaste och mest koncentrerade kraftkällan i form av fjärde generationens kärnkraftverk. Med ett litet folk i ett stort land kommer denna effektivaste infrastruktur ge ungdomarna en chans att arbeta konkurrenskraftigt med alla världsdelar. Just den situationen att ungdomarna är så få och behöver den effektivaste, snabbaste och energitätaste infrastrukturen skulle med rätt prioriteringar bli en stor konkurrensfördel. Används kreditsystemet för att dra igång denna typ av projekt som ger ungdomarna en chans att arbeta effektivt innebär det att varje projekt också blir lärorikt. Sverige kan då hålla sig fram i utvecklingen av dessa nya system och skapa nya industribranscher runt projekten, industrier som kan sälja på export när andra länder vill bygga liknande saker. Sverige måste därför bygga höghastighetståget mellan Stockholm och Göteborg med magnetteknik, så resan däremellan tar 59 minuter och mellan Stockholm och Malmö-Köpenhamn 75 minuter. Sverige bör därför bygga ut lokaltrafiken med spårtaxi och automatiska godstransportsystem allmänt i städerna istället för gamla spårvagnar. Projekten måste också inriktas på att ta i bruk nya råvaror som kan ligga till grund för nya industribranscher. Om gasledningarna från Nordnorge och Sydnorge byggs genom Sverige kan naturgasen bli en ny stor råvara, inte bara för raffinaderierna på västkusten utan också för järnbruken och för vår avancerade kemiska industri inom skogsindustrin längs hela Norrlandskusten. För detta och för de nya gruvorna kommer det krävas nya järnvägar upp till Nordnorge och till Finland och till ryska Kolahalvön. Det här betyder att vi kommer behöva bygga nya samhällen i Sverige. Men då måste vi bygga dem också med tanke på att det ska skapa framtidsjobb. Vi bygger dem med tanke på att de ska vara modeller för de tusentals gruv- och stationsstäder som ska byggas i Sibirien och inre Asien. Alltså modeller för hur människor ska kunna arbeta, utbilda sig, forska och leva familjeliv i vad som idag är ödemarker. Men det här måste vi också tänka på för de nya bostäderna som ska byggas i Sverige. För vi måste börja bygga kapp den här enorma bostadsbristen som min generation, 68-orna, lämnar efter oss. Människorna har ju inte bara sina drifter att tillfredsställa och andra fysiska behov som att sova och äta och hålla sig ren som man pratar om i funktionalismen när man byggde de här miljonprogrammets bostäder. Människan är inte ett djur som den här fascistiska funktionalismen predikar. Människan har också en själ och den behöver röras av skönhet och kärlek. Så den nya utmaningen det blir att bygga bostäderna som vackra städer
Och städer som inte är större än att man tidigt kan hinna hem och umgås med familjen efter arbete och skola. För att sätta 1 miljon i nya produktiva arbeten räcker det inte med infrastruktur och bostadsbyggande. Sverige har inte skapat några nya stora företag under hela efterkrigstiden med undantag för IKEA och H&M som byggs på billig arbetskraft utomlands. Tvärtom har storindustrin tillsammans med bankerna, den korporativa staten och på senare år EU gjort allt för att hålla tillbaka etableringen av nya storindustrier som konkurrerar med dem om arbetskraften, finanserna och makten. Sverige måste likt början på 1900-talet ta fram nya snillindustrier. Företagen och universitet måste stödjas att likt de tidiga uppfinnarföretagen avknoppa nya industrier. Det räcker inte med att ta fram ny teknik. Uppfinnare måste tillåtas att utveckla sina idéer till industrier. Produkter som bygger på nya patent från företag och universitet måste till exempel ges minst 5 års skattefrihet. Speciella krediter måste ju finnas tillgängliga för sådana nya företag. Så det är mycket som ska ändras. Men mot det här står alla inbitna vanor om att tänka smått och klara sig med gamla grejer. Och det har ju cementerats nu med den gröna ideologin. Så den har ju gjort att vi har stoppat viktiga projekt i Sverige där miljörörelsen har stoppat det hand i hand med finanssektorn. Bankerna har fått hjälp alltså av miljörörelsen att styra de finansiella resurserna till sina bubblor. Därför är Sverige inte med i Nordens största projekt, den gigantiska utbyggnaden av de norska gas- och oljefälten utanför Nordnorge. Den ryska gasledningen, den byggs nu förbi Sverige på Östersjöns botten. Nordens nya stora järnverk baserat på norsk naturgas, svensk järnmalm och svensk teknik i det här stora Ironman-projektet. Det planeras att byggas i Trondheim. Nordens nya kärnkraftverk, det byggs i Finland. Kommunikationerna till Norge är urusla och broarna till Finland har man inte talat om officiellt sedan 1960-talet. Hade inte Danmark drivit igenom Öresundsbron hade bromotståndaren Tokole Johansson i Centerpartiet fortfarande varit allenarådande. Precis som Glass-Steagall-lagen och ett nytt kreditsystem gör upp med finanspolitiken måste vi ta itu med den gröna politiken om inte Sverige ska bli ett enda vargrevir på kartan.